universum i sin helhet behöver uppleva kontrasten av sig själv för att kunna förstå sig själv, expandera och så att säga lära sig om sig själv. Det behöver uppleva kontrasten av mörker för att förstå ljus. Det behöver uppleva kontrasten av rädsla för att förstå kärlek. Och det behöver uppleva kontrasten av illusion för att förstå sanning och så vidare. Även på ett subjektivt och individuellt plan så behöver vi uppleva kontrasten av något för att förstå essensen av polariteter. Till exempel, vi behöver förstå och uppleva smärta för att förstå glädje och så vidare. Smärta är i sig ingenting negativt. Det är ingenting som är värderat som sämre från ett mer objektivt perspektiv. Vi människor däremot stämplar ofta smärta och vissa känslor som till exempel ilska som något som är fel, något som är dåligt och något som vi behöver bli av med. Men sanningen är att smärta och de här känslorna är inte i sig negativa eller dåliga eller mindre värda. De är helt enkelt bara en annan typ av frekvens. Om vi tittar på känslor från en vibrationell nivå så kan vi se att en känsla som ilska till exempel vibrerar i lägre frekvenser än en känsla som till exempel glädje. Men det finns fortfarande ingen objektiv värdering i att ilskan skulle vara mindre eller mer värd än glädjen i det här fallet. Det är vi människor som sätter känslor i den typen av hierarki. Inom våra mänskliga system så ingår en rad olika känslor, det många skulle kalla för grundkänslor. Alla olika känslor har olika syften inom våra mänskliga upplevelser så att säga. Och alla nyanser av spektrumet av våra känslosystem är oändligt värdefulla från ett högre perspektiv. Så det är inte bara det att smärta inte är mindre värt än någon annan typ av positiv känsla. Det är det att vi hade bokstavligen inte förstått vad en positiv känsla är utan att först uppleva kontrasten av det, alltså smärta. Det är därför båda sidorna av den kontrasten är precis lika värdefulla. Föreställ dig att du här och nu kom till en plats som är helt utav superhöga frekvenser, bara glädje, bara kärlek. Den här platsen är det mest fantastiska paradiset du någonsin hade kunnat föreställa dig. Det är helt utan kontrast, bara ljus och bara kärlek. Det hade förmodligen varit jävligt nice att vara på den här platsen en viss tid. Men efter ett tag så hade det förmodligen blivit ganska tråkigt. För på den här platsen finns ingen kontrast. Det finns inga utmaningar, det finns ingen dynamik och framförallt, det finns inte speciellt mycket lärdom att hämta. Det finns en anledning till varför du är här i den här typen av verklighet. Det skulle alltså kunna sägas att kontrast är självaste byggstenen för expansion, lärdom och evolution. Både på en universell nivå och på en individuell nivå. Det skulle alltså kunna sägas att det vi kallar smärta är nödvändigt för att kunna växa. Så problemet är inte smärta i sig. Problemet är när vi tillsätter smärta en negativ mening som till exempel att den är dålig, fel och behövs bli av med. Så att vi istället börjar göra motstånd till smärtan istället för att gå igenom den, vilket det är meningen att vi ska göra. Att göra motstånd till en känsla är helt enkelt att trycka den ifrån sig istället för att tillåta den att röra sig igenom oss. Det är att förneka det, blunda för det, ignorera det, springa ifrån det, förtrycka det och så vidare. När vi gör motstånd till en känsla så är det ofta i hopp om att den ska försvinna. Det lilla problemet här är att det gör den inte. Det enda som händer är att vi slutar bli medvetna om det och det blir helt enkelt istället en del av vårt undermedvetna. Det är fortfarande en del av oss. Vi tror att när vi gör motstånd till något så väljer vi bort det från våra verkligheter. Men det som händer är precis tvärtom. För motstånd är en typ av fokus.
och fokus skapar våra verkligheter. Så vad vi än gör motstånd emot skapar vi mer av. Det här med att förtrycka och göra motstånd till vissa delar av sig själv skulle jag säga är en epidemi som pågår på en väldigt kollektiv nivå i vårt samhälle. Vi lär oss väldigt tidigt konsten i att göra motstånd till vissa känslor och vissa delar av oss själva. De flesta av oss lär oss tidigt i vår barndom att vi behöver förtrycka vissa delar av oss själva, vissa känslor, tankar, sätt att uttrycka sig på och så vidare, för att vi lär oss att vissa delar av oss inte kommer leda till kärlek och acceptans av vår omgivning. Och att förtrycka delar av sig själv så pass mycket att vi inte längre är medvetna om dem är i allra högsta grad att göra motstånd till delar av sig själv. Och nu kommer vi till poängen med hela den här videon. Smärta är en nödvändig kontrast för att vi ska kunna förstå dess motpart. Och det är motståndet till smärta som skapar tillståndet vi kallar för lidande. Det är alltså inte smärtan i sig som vi upplever som lidande, utan det är motståndet till smärtan vi upplever som lidande. Om motstånd till smärta och känslor är det vi upplever som lidande, hur släpper man då på motståndet till smärta eller känslor? Jo, man tillåter det att vara där fullt ut. Det innebär att tillåta smärtan att ta över den totalt tills de skiftar och tills vi kommer ut på andra sidan av smärtan. Det innebär att tillåta den att krossa en i 1000 jävla bitar. Tillåta den att skaka om en ända in i fucking benmärgen. Tillåta den att dränka en i sin existens ända tills den inte längre behöver närvaron av ens medvetande. Känslan finns där för att du ska känna den. Så känn den. När vi tillåter oss själva att gå igenom en känsla utan att göra motstånd till den, så kommer den att skifta av sig själv. För det enda den ville hela tiden var att bli känd så att den kunde röra sig igenom dig. Vi behöver alltså bara vara närvarande med vad som än existerar inom oss i nuet. Med andra ord, om du känner ilska krypa upp inom dig, tillåt dig själv att vara arg. Om du känner tårarna pressa på bakom ögonlocken, tillåt dig själv att gråta för Guds skull. Om du känner total jävla glädje, tillåt dig själv att känna det också. Vissa av oss har valt att stämpla det här som en svaghet. Men tro mig, det är det absolut smartaste vi kan göra. Lidande kan till exempel ta sig formen som depression, ångest eller stress. De här sakerna är i sig inte en känsla, utan det är tillstånd av motstånd till en egentlig känsla. Så när vi är i något av de här tillstånden så kan vi tänka att det finns en känsla eller flera under depressionen, under ångesten, under stressen som är det vi egentligen behöver känna. Så i dessa typer av tillstånd så behöver vi släppa så mycket motstånd som möjligt och tillåta den här känslan som finns under, så att säga, att komma fram och bli känd fullt ut och helt och hållet. När vi gör det så kommer vi tillåta den att röra sig igenom oss istället för att pressa bort den och göra motstånd till den, vilket ju är det som känns som lidande. Vi kan förstå det här lite klarare genom 2 konkreta exempel för att jämföra skillnaden av att känna smärta och att vara i tillstånd av lidande. Vi har nog alla någon gång suttit oss ner och totalt släppt ut allt i form av tårar. Ni vet när man gråter i timmar och bara låter allting få komma ut. Det är att känna och vara i en känsla. Ni kanske håller med mig om att tillåta sig själv att totalt falla ut i gråt är en ganska skön känsla. För det är att tillåta sig att släppa ut någonting. Att låta någonting röra sig igenom en. Vi kanske också alla har känt ångest någon gång i våra liv. Ångest är ju ett tillstånd av motstånd till en känsla, alltså en form av lidande. Och ångest känns, till skillnad från att gråta,
inte som en form av release, utan det känns som fast och stagnerande och utan rörelse. För jävligt helt enkelt. Så förstår ni skillnaden jag försöker poängtera? Jag tänkte ge er ett personligt exempel raka vägen från mina egna personliga erfarenheter. För ungefär ett år sedan så hade jag ett, vad man skulle kunna kalla för mentalt sammanbrott. Jag ramlade ihop en dag basically, hade panikattacker efter panikattacker efter panikattacker efter panikattacker. Och jag la mig varje kväll med extremt intensiv ångest, vaknade varje morgon med extremt intensiv ångest. Och alla som har gått igenom den här typen av intensiva upplevelser vet att det är inte ens favoritaktiviteter i livet direkt. Och efter det här sammanbrottet så följde månader av depression. Det var många dagar jag inte ens kunde ta ett steg utanför sängen och så vidare. En av mina största svagheter är att jag oftast inte pratar med andra människor om hur jag mår, utan håller ofta allting inom mig, eller för mig själv. Så för det mesta under den här perioden så experimenterade jag själv och hittade sätt att förstå och ta mig ur den här situationen på egen hand. Till exempel, mellan alla panikattacker så hann jag tänka efter vad jag skulle göra inför nästa gång. Och jag hade fått vissa råd om att försöka distrahera mig eller försöka tänka positiva tankar och så vidare. Det fungerade inte. Så då tänkte jag, okej, om det inte fungerar att försöka ta mig bort från panikångesten, vad har jag då kvar för alternativ? Jo, att dyka rakt ner in i den. Så när panikångesten kom så slutade jag kämpa emot den. Jag slutade göra motstånd till den. Jag slutade göra målet till att försöka ta mig ifrån den. Istället började jag omfamna den. Jag tillät den att vara där till 100%. Jag tillät den att göra vad den vill med mig. Jag slutade stämpla den som någonting ont som försökte komma och förinta mig. Och istället tillgav det meningen att det var någonting som försökte hjälpa mig. Någonting som fanns där för att lära mig något. Och vad tror ni hände? Sakta men säkert så började panikångesten försvinna. Och idag när jag känner de tendenserna komma upp så tillåter jag mig istället att sjunka in i den känslan som är under, som egentligen behöver kännas utan att göra motstånd till den. Samma sak med depressionen. Jag insåg att depressionen inte var något annat än ett form av motstånd till något som jag egentligen behövde känna inom mig själv. Så jag började dyka ner i de sakerna jag kände att jag hela tiden gjort motstånd till. Genom att dyka in i och vara totalt närvarande med alla de här delarna av mig själv som jag förtryckt ner i mitt undermedvetna, så tillät jag det att skifta, resolvera och röras igenom mig istället för att vara fast inom mig. Och det var så jag började ta mig ur den här gropen av depression. Och vi som har börjat experimentera med det här att släppa motståndet och tillåta sig själv att falla in i alla typer av känslor kan intyga att det är inte smärtan i sig som känns så fruktansvärt jävla dåligt, utan det är motståndet till smärtan som gör saken 100 miljarder gånger värre än vad det behöver vara. Kontrast är alltså A och O för tillväxt och expansion inom universum. Det finns alltid någonting att lära sig av lidande också såklart, men det är inte nödvändigt på samma sätt. Det är kontrasten som är det nödvändiga. Vi behöver känna och uppleva smärta för att förstå glädje, men jag skulle säga att vi inte behöver göra motstånd till smärta för att förstå glädje. Förstår ni vad jag menar? Så när det kommer till känslor så är det alltså nödvändigt att vi tillåter oss själva att falla in i alla olika typer av känslor utan att göra motstånd till det. Jag förstår att det kan vara extremt överväldigande att börja röra vid något som känns som en oändlighet av mörker inom sig. Så börja i små steg.
Om du tittar på den här videon så utmanar jag dig till att göra en enda sak. Och det är att sätta en timer på 10 minuter eller 5 minuter om det känns för mycket eller ännu mindre än det. Och inom de här minuterna, innan larmet slår av, så vill jag att du tillåter dig själv att känna vad som än kommer upp inom dig. Fullt ut. Under de här minuterna så får det göra vad det vill med dig. Efter kan du göra vad fan du vill. Men under de här 10 minuterna så ska du tillåta dig själv att vara totalt närvarande med det. Totalt dyka in i det. Och poängen är att börja bevisa för dig själv att det faktiskt är en väldigt stor skillnad mellan att känna smärta och att vara i ett tillstånd av lidande. Om jag får säga min mening så är det absolut möjligt att leva ett liv utan att lida. Men det krävs att vi är tillräckligt modiga för att tillåta oss själva att släppa motståndet och uppleva alla kontraster av livet fullt ut, precis som det väljer att komma.